Allting började när jag gick i dagis. Jag var minst på dagiset och några äldre barn började säga elaka saker om mig. De kunde också slå mig. De höll på med det varje dag. Ibland kom jag hem med blåmärken på kroppen. Min mamma försökte säga åt fröknarna att det måste sluta, men det gjorde det inte. Så jag bytte dagis. När jag började förskolan var jag jätteblyg och jag hade jättesvårt att hitta vänner. Alla flickor retade mig för mitt utseende. De kunde säga att jag var ful, äcklig och jag var inte värd någonting. Jag var nästan alltid ensam. Och situationen blev inte bättre när jag började i skolan. När jag var 10 år började jag lägga ut egna videoklipp på nätet. Jag tänkte att det skulle ge mig mer självförtroende. Och jag tyckte om det. Men efter en stund började mina mobbare skriva fula och hemska kommentarer på mina videoklipp. Det var då som mobbningen var som värst. Kan du inte bara dö? Du är så jätteful och äcklig. Du är värdelös. Kan du inte bara ta livet av dig så vi slipper att se dig? Du kommer vara ensam i resten av ditt liv. De elaka kommentarerna fortsatte också i skolan. Kan du inte bara dö? Du är äcklig! Ibland kunde de skicka hemska meddelanden till min telefon. De behandlade mig som om jag var skräp. De frös ut mig. De slog och knuffade mig. Ibland kunde de ta min skolväska och hälla ut alla mina saker på marken. Det absolut värsta var att ingen försvarade mig. Alla såg bara tyst på. Skolrasterna var helt hemska. Jag satt ofta på någon bänk och bara väntade på att rasterna skulle ta slut. Jag hade en vän, men hon hade inte samtidigt rast som jag. Så för det mesta var jag helt ensam. Jag försökte vara tuff och göra tuffa saker så att mobbarna skulle börja tycka om mig. Men det hjälpte inte. Jag mådde jättedåligt. Jag började hata mig själv och jag kände att jag var inte värd någonting alls. Alla i skolan visste om att jag blev mobbad. Men det kändes som ingen kunde hjälpa mig. Att ingen brydde sig. Så jag slutade säga att de vuxna hur dåligt jag mådde och bara försökte stå ut. Jag kände mig ensam, övergiven och värdelös. Till slut mådde jag så dåligt så jag blev sjukskriven från skolan. Jag fick prata med många psykologer, men alla sa samma sak. Att de brydde sig om mig och att de skulle se till att mobbningen skulle sluta. Men det gjorde det inte. Jag tror att min räddning blev när jag till slut fick en lärare som verkligen förstod hur dåligt jag mådde. Som ofta pratade med mig och lyssnade på mig. Om inte den läraren skulle ha förstått hur dåligt jag mådde, så vet jag inte vad jag skulle ha tagit mig till. Idag är jag 13 år gammal. Jag fick stå ut med mobbningen i över 8 år. Det är över halva mitt liv. Mobbningen har fått mig att må jättedåligt. Men jag tänker inte sluta kämpa.